Livet är fullt av sång. Jo, även om vi har det tufft just nu. Lyssna, vilka sjunger? Man brukar säga att fåglarna sjunger. De sjunger för fullt. Speciellt tidigt på morgonen så här års. Man ser dem inte alltid. Man bara hör dem. Jag heter Gunnel Sjöberg och jobbar som församlingsmusiker och sångpedagog. Sången är det musikaliska uttryck som skapas när någon sjunger. Det vill säga använder sin röst för att åstadkomma musik med hjälp av tonalitet och rytm. Sången är lika gammal som människan. I alla kulturer, i alla tider har det förekommit sång. Sång har en mängd olika funktioner, bland annat signalering, kommunikation, nöje, inkomstkälla, minneshjälp och avkoppling, och inte minst för att stärka gemenskapen. Den röst som används vid sång kallas sångröst, helt enkelt. Sången är viktig. Den har så mycket att ge. Den ger endorfiner i kroppen. Den gör att man helt enkelt mår bra av den. Och ja, alla kan sjunga. För min del började redan i unga år med barnkör i kyrkan och sedan ungdomskör, och sedan har det bara fortsatt. Att coacha en människa till att upptäcka sin egen sångröst är fantastiskt. Att få stå framför en kör och få slå an en ton när alla sjunger är magiskt. Alla jobbar mot samma mål. Sången ger liv. Att lyssna på eller när man sjunger själv, den är en kraft som kan ge tröst. Den kan också slå an på olika strängar, såsom glädje, sorg och längtan. Jag tror att det är den enklaste uttrycksformen vi har att tillgå. Vi lyssnar på en melodi, härmar och lär oss. Det är en rikedom att uttrycka sig med sång, för sig själv eller med andra. Vi använder sången till många olika uttryckningar, när man är glad, när man är ledsen, i yrket eller genom att bara lyssna på sång i olika former. Sången har ofta en viktig text att förmedla. Många kan vittna om hur en sångtext med ett viktigt förkunnande gett glädje eller tröst. Så börja och sjung för dig själv hemma, när du tar en promenad ute, i en kör eller kanske nynnar på en psalm eller sång som man har inombords. Och här avslutar jag med en text från en lovsång till Gud. Vänd ditt ansikte till mig. Lys som solen över mig. Låt din eviga strålglans värma upp min själ. Idag är det valborgsmässoafton, och den firar vi i år på lite annorlunda sätt. En sång som jag har sjungit ofta just denna kväll är Se elden lyser. Och den vill jag dela med er här. Önskar er alla en fin valborg.